Ja, 0-0 mot Kviding. Vi börjar med slutminuterna. Hur upplevde du de sista minuterna? Det är klart att det är tråkigt det som händer, att vi får utvisning och sen att domar i första läget missar att det är utanför och först blåser straff. Men sen rättar han till sitt eget fel och ändrar till frispark. Väldigt tråkigt, väldigt onödigt. Jag tror vi hade strax innan hade frisparkssituationer och sen åker vi på den kontring och de får den där frilägesutvisning på oss. Men sånt som händer liksom. Jag tycker inte att sett i matchen att största problemet ligger där. Det ligger fortfarande i vår oförmåga att, vad ska man säga, göra mål. Så sett i matchbilden så är du ändå nöjd med att ni får med en poäng? Nej, jag är inte riktigt nöjd att vi får en poäng, men det finns positiva bitar. Jag tycker att vi är bättre laget i det stora hela. Och jag kan lova, eller jag tror i alla fall, inte många lag kommer spelmässigt vara bättre än Kviding på den här arenan. Så att det är väldigt positivt. Jag tycker att Aziz gör väldigt bra match och en av de, enligt mig i alla fall, en av de bättre spelare i vårt lag, så att det är också positivt. Dessvärre hans anfallskollega kanske inte var lika pigg och lika på hugget och så vidare. Sen vi kontrollerar matchen ganska bra, framförallt andra halvlek, spelar längre anfall och säkert har bollen 60-40 inne i fördel till oss, alltså i bollinnehav. Första halvlek är kanske lite mera jämn och där är kanske 50-50 eller någonting. Och de skapar en jättebra läge i första halvlek som vi reder ut. Och det är samma sak, de skapar ett riktigt bra läge i andra halvlek som San kan avvärja. Så att på hela match skapar de 2 klara chanser och jag tycker att det är helt okej betyg sett till förutsättningar att vi spelar på bortaplan mot Kviding. Sen för att vara en del, vi skapar inte kanske sådär jättemånga chanser, men vi har 2-3 chanser där vi ska sätta till bollar och sen har vi lite flera halvchanser. Så att trots allt det är godkänd insats, utan att vi är riktigt nöjda att vi kanske inte sätter dit några bollar eller skapar kanske lite mera. Man måste göra bättre där framför mål för att skapa de farliga chanserna. Ja, vi måste ha lite mera kvalitet i det vi gör. Sista passning, sista tillslaget, sista skottet, allt det där. Mellanåt har det med fokus att göra, mellanåt har det koncentration att göra, mellanåt har det med kvalitet att göra, eftersom det som man betalar mest i dagens fotboll överhuvudtaget någonsin man har gjort, det är att de spelarna som kan göra mål. Och det krävs kvalitet för det och vi kanske inte för dagen av olika anledningar har riktigt den kvaliteten, men det finns potential i truppen och det är först och främst ligger i mitt område eller som mitt ansvar att se till att de här spelarna som har spetsegenskaper att göra mål och spela anfallsfotboll, att de levererar. Det är helt och hållet mitt ansvar i det stora hela när man tittar på helheten. Så att det finns en stor bit kvar för oss att jobba, eller för mig att se till att det funkar. Så det är en tuff match mot Huskvarna här nästa omgång. Vad kommer ni snacka om här under kommande vecka på träningarna? Nej, vi kommer snacka och summera den här matchen och sagt att egentligen vi har inte något miss här idag, liksom sett till prestationer eller resultatet heller. Det är största misset är matchen mot Addevold. Och den matchen ska vi definitivt vinna liksom, och då sitter vi idag på 4 poäng. Så att det är ungefär spelmässigt vad vi förtjänade, om man säger så. Så att det gäller att fortsätta spelmässigt på samma bana. Det gäller att vi jobbar lite mer med just anfallsspel och koncentration i de här sista avgörande momenten. Eftersom det är extremt viktigt när laget är kompakta och försvarar sig med många man. Då är varje passning viktigt i millimeter. Så att förmodligen kommer Huskvarna att backa hem och försvara sig med många. Försöka spela försvarsspel med många spelare bakom boll. Och då, det säger sig själv. Det krävs att vår prestation blir snäppet bättre för att kunna luckra upp dem. Och då krävs det att vi slår de här sista passningar och tar de här skott och allt annat med lite mera skärpa och lite mera spets i det vi gör. Tack. Tack.